Hallå, hallå, hallå! Hej, hej! Välkomna till Jesusfolket! Mitt namn är Mikael. Mitt namn är Sara. Sara är trött. Vi är uppe väldigt tidigt, 11 på morgonen. Ja, för att lyckas spela in den här podden innan valdagen kommer, den stora och härliga. Ser du inte fram emot 9 september, Sara? Ja, det är en märklig dag. Det är en märklig dag för att det är valdagen, vilket ger mig mycket ångest. Och samtidigt så är det våran bröllopsdag. Vilket ger mig ångest. Jag skojar. Nej, men det känns som att vi inte kommer hinna uppmärksamma det överhuvudtaget. Nej, men precis. För vi har också gudstjänst. Så här, prova på gudstjänst för nya människor. Vi ska rösta. Och ja, sen är det avnjuta valvaken. Och glatt se på när Jimmy Åkesson blir statsminister. Ja, men vi kommer hur som helst inte veta den dagen vem som blir statsminister. Det vet man ju inte. Nej. Det är ju först någon vecka senare. Men det, alltså det jag tycker är intressant, så här, när Sverigedemokraterna kom in i riksdagen 2010, då efter valet så betraktade alla det här som liksom bara, hur kunde det här hända och det här förändrar allt? Och liksom så här, det var som att så många var i chock. Och liksom, vi visste ju att de skulle komma in. Alltså så här, man hade ju sett det i opinionsmätningarna. Så samma sak nu. Alltså nu kommer ju Sverigedemokraterna bli antingen näst största eller det största partiet. Exakt. Och det vet vi redan att de kommer bli. Men det är först när det sker som folk kommer bara, va? Hur kommer det här ske? Och så kommer det vara analyser på analyser på analyser. Ja. Så det tycker jag är ganska intressant hur oförberedda vi ofta är på valresultat. Precis. Och vissa här opinionsmätningar är inte 100%iga, men man kan ändå liksom gissa att nej, men det kommer gå åt det hållet. Sverige kommer bli ännu mer främlingsfientligt efter det här valet. Precis. Nej, men jag tror att de kommer bli näst största parti. Tror jag. För att jag tror inte att de kommer gå om Socialdemokraterna så lätt. För det är ändå en bit kvar. Det är möjligt. Men absolut näst största. Och om vi har riktig otur så blir de största. Okay, men varför pratar vi om det här? Alltså utöver att det är snart val. Men vad fick oss att börja tänka på vad vi ska prata om det här avsnittet? Alltså dels har vi haft en serie poddavsnitt fram till valet. Vi har pratat om vänster-högerskalan. Vi har pratat om så här, bristerna med demokrati. Och vad mer har vi pratat om? Jag minns inte. Men vi har haft lite sådana poddar. De har blivit lite utspridda på grund av att vi fyller i med annat också. Och så det här är tänkt då som det avslutande. Och som grädde på moset så har vi fått många frågor. Från lyssnare eller kompisar rent allmänt. Som vill höra våra tankar kring hur ska en kristen rösta? Så det tänkte vi försöka svara på. Och det är inte ett svar som kan koncentreras i en mening. Knappt ett poddavsnitt heller. Men i ett poddavsnitt har vi åtminstone mer utrymme att uttrycka nyanserna i det. För det är en komplex fråga. Och kan verkligen inte så här sammanfattas i ett parti. Bara, jo, som kristen skulle du rösta på det här. Typ. Nej, men precis. Inte minst för att partier ändrar sig hela tiden. Som har varit väldigt tydligt de senaste åren. Så det blir helt koko att försöka liksom begränsa det till ett parti. Men absolut. Men det är en viktig fråga. Det är något som väldigt många funderar på. Och det är väldigt många som har blivit heter det desorienterade. Alltså väldigt många i sin frikyrkliga har röstat på KD sedan tidernas begynnelse. Och nu så ser vi att det är massa som lämnar det partiet. Som är besvikna på det. Av olika anledningar. Vissa på grund av flyktingpolitiken. Vissa på grund av abortpolitiken. Vissa på grund av andra saker. Och det är ganska intressant att så här frikyrkliga som har varit ganska monotoma när det gäller röstande. Plötsligt behöver typ tänka till lite extra. Alltså jag misstänker att ganska många har röstat på KD och slentrian. Och det är nog väldigt positivt att man sätter igång. Och också unga som röstar inte ser det som självklart att man ska rösta som kristen på det parti som har krist i namnet. Utan man tänker till så här, vad är deras åsikter? Vad vill de göra? Vad blir konsekvenserna att de styr? Och sådär. Men jag tror att det är mycket, alltså, också en generationsfråga. Jag tror att alltså, typ våran föräldrageneration, alltså de som är typ 50-talister och äldre, att man mycket
alltså så här, identitetsröstar. Alltså så här, att jag har alltid varit KD och därför fortsätter jag rösta på KD. Eller typ, ja men jag är ju socialdemokrat och i min släkt har vi alltid varit socialdemokrater. Så fortsätter man att rösta på det. Oavsett hur det partiet förändras. För att varken KD eller Socialdemokraterna är ju de partier som de var för 20 år sedan. Eller ens bara för 4 år sedan. Ja men verkligen, verkligen. Så det är ju klart att det, eller så här, det är ju rimligt att man, alltså, att man blir förvirrad och man bör vara förvirrad nu, tänker jag. Ja, för att så mycket har förändrats bara sedan förra valet. Ja men exakt. Och vi kan komma in på det redan nu. Att identitetsrösta är ett dåligt sätt att rösta. Och att egenintresserösta, som ofta liksom går hand i hand med identiteten, det är också ett jättedåligt sätt att rösta. Alltså om vi ska ge liksom så här rekommendationer och råd hur ni ska rösta. Rösta inte utifrån egen intresse. Nej. För den själviskheten går emot evangeliet. Nej men precis. Nej men för så här. Jag tänker att... ja men att vi har blivit väldigt dåliga på i våran individualistiska värld och i vårat individualistiska samhälle att... jag menar, att faktiskt tänka på oss själva och på liksom våran, alltså så här, våran politik eller vad man ska säga, som en del i ett samhälle. Alltså så här, att jag är bara en kugge i ett jättestort maskineri som kallas samhället. Och att, så här, att rösta på det typ av samhälle som man vill se byggas snarare än att rösta bara på det som gagnar mig själv. Jag pratade med en som hade träffat på en så här, ja men en kompis som hade det så här, sämre ställt än honom själv. Och den här personen hade den här kompisen hade frågat honom, ja men så här, typ, vad ska man rösta på? Han hade liksom lite bett om hjälp i det för så här, han, det var för hans första val i Sverige och så här, visste inte riktigt, ja men kände sig lite förvirrad och så. Och så frågade han den här personen vad han skulle rösta på. Och den här personen som själv är en identitetsröstare på KD. svarade den här kompisen att... att så här, ja fast alltså, utifrån din situation så är ju högern är ju inte något för dig. Utan du ska ju rösta åt vänster. Och sen vilket parti du väljer, det är ju upp till dig. Men du ska ju inte rösta åt höger. Och jag tycker det är så intressant. För att har man... Alltså, för att jag tänker att... Om jag har valt ett parti... som jag ska rösta på... Så tycker jag att det är min skyldighet att kunna argumentera för och i alla fall ha tänkt kring hur det här partiet faktiskt är bäst för alla i slutändan. Och att säga, oh, men okej, ja, det kanske blir lite högre skatter för de rika men de kanske inte mår jättedåligt av det i jämförelse med den nytta som det ger människor med socialbidrag, typ, exempelvis. Men att... Jag tycker det är så intressant att man bara kan så här, typ, ja, utifrån min situation så är det ju bäst att rösta på KD, men utifrån din situation är det ju bäst att rösta på vänster. Så röstar vi på varsitt parti. Men om du röstar på ett parti som du är medveten om missgynnar de utsatta i samhället, hur motiverar man det? Nej men precis. Och då, precis. Alltså, så här, visst, man kan ju motivera det, men då måste man ju också kunna erkänna att sättet att motivera det blir ju utifrån en egen egoism. Ja, nej, men det är en helt annan grej om den här personen kan motivera för att rösta på KD genom de utsatta. Ja, precis. Och jag tror att man kan det. Ja, men det är många KD-er som skulle säga det, naturligtvis. Men just att han utifrån sitt perspektiv inte... inte gör det, utan så här, rösta på vänstern för det gynnar dig men det gynnar inte mig så jag ska rösta på något annat. Men det är så tydlig egenintresse och det tycker inte jag funkar med gyllene regeln. Nej. Jag tycker inte det funkar med den bibliska moralen om att
ja, men hjälpa de utsatta och behandla andra människor som du själv vill bli behandlad. Liksom så här, att bara tänka, jag är bonde så jag ska rösta på det parti som gynnar bönder, eller jag är småföretagare så jag ska rösta på partiet som gynnar småföretagare. Det funkar inte som kristen. Eller så här, ja, det finns kristna som gör det. Men jag skulle inte säga att de agerar utifrån den moral som uppenbaras i Bibeln. Utan de tänker betydligt mer kortsiktigt och själviskt faktiskt. När de tänker så. Utan du bör snarare fokusera på, men som du säger, så här, vad blir det bästa samhället för alla? Mm. Alltså en ganska intressant applicering eller tankeexperiment som illustrerar den gyllene regeln utvecklades av en filosof som heter John Rawls. Och han pratade om att när vi så här, försöker forma ett samhälle och när vi avgör vad som är moraliskt, då ska vi tänka oss att vi är bakom okunnighetens slöja. Och med det menar han att vi vet inte vem vi kommer bli i det här samhället. Nu tänkte jag att du spelar Sims. Så liksom du är utanför, du liksom blickar ner på samhället. Mm-mm. Och du vet att du kommer bli en av de här karaktärerna. Men du vet inte vem. Och liksom, vilket samhälle kommer du forma då? Och då kommer du inte forma ett samhälle där en liten, liten minoritet har det fantastiskt bra och den stora massan lider och lever i misär. Mm. För då liksom så här, utifrån ditt egen intresse så inser du att ja, men det, då kan det drabba mig. Utan då kommer du forma ett samhälle, och Rawls trodde inte så här, på en kommunistisk utopi. Han trodde inte att det innebär att alla ska ha exakt lika mycket. Men han argumenterar för att den ojämlikhet som finns är ändå något som gynnar de fattiga jämfört med om ojämlikheten inte hade funnits där. Och det kan man diskutera om det stämmer eller inte. Men i vilket fall, alltså den principen var det många, inte minst liberaler, som knöt an till efter att han hade formulerat den. För att det pekar på att vi ska inte bara liksom tänka vad gynnar mig för att jag råkar befinna mig i den här situationen, utan vi ska tänka vad gynnar alla. Alltså så här, exakt. Vad är det som gynnar så många människor som möjligt? Ja, men för det är det, alltså för mig är det ju det som demokratin ska handla om. Alltså så här, att det ska inte handla om bara ett egenintresse. Och bara så här att konsumera demokrati eller så här, konsumera politik. Utifrån att bara, ja, men den här har ju lovat mig det här om jag röstar på den. Så här, att man köper sig tjänster när man röstar på ett parti. Utan att det bör ju handla om, alltså så här, en övertygelse om att det här är bäst för alla. Och jag tror att man kan, alltså så här, det är klart att man kan vara liberal eller så här, rösta på högern och tänka att bara, ja, men det här blir bäst för alla för att det kommer skapa mest jobb och det kommer med så. Och man kan tänka likadant när man röstar på vänstern. Alltså, det är ju klart att man kan argumentera för det. Men man måste också ha reflekterat kring det. Mm. Och då kanske man inte, alltså när man börjar reflektera kring det så kanske man inte landar i att det parti man har röstat, så här, identitetsröstat på tidigare är det parti som man faktiskt håller med om i samhällsbygget. I slutändan. Mm. Men jag tror att det är en jätteviktig fråga att ställa sig. Ja, verkligen. Vad ska vi gå vidare till? Ska vi prata om huruvida vi ens får prata om det här? Om inte kyrkan ska vara apolitisk och kristna ledare och pastorer ska avstå från att kommentera politik. Det var ju något som Joakim Lundqvist fick väldigt mycket kritik för efter att han hade stått i predikstolen på Livets ord och kritiserat både regeringen och Sverigedemokraterna. Den uppfattningen är ganska utbredd. Mm. Och jag förstår den. Men jag har aldrig sett någon som konsekvent agerar utifrån den principen. Nej. Så här, om man på riktigt menar så här, kyrkan ska aldrig kommentera politik, eller kristna ledare ska aldrig kommentera politik. Då måste man göra det utifrån en övertygelse om att det Bibeln säger och den bibliska moralen om hur vi ska leva, om lärjungaskapet, om hur vi människor ska behandla varandra, inte har något som helst att göra med det politiska livet. Och det innebär att
Martin Luther King som kritiserade rasismen i USA, eller de kristna som Dietrich Bonhoeffer som kritiserade nazismen i Nazityskland, gjorde något fel. För de som kristna ledare ska inte kunna säga att rasistiska delstater i USA som förbjuder svarta att åka buss, eller nazister som bränner judar i gaskammare, gör något fel. Mm. Och jag har aldrig stött på någon som rent konsekvent hävdar det. Mm. Och då så här, ja, det är extrema fall, men det visar ändå att den här tanken om att kristna ledare aldrig ska kunna kommentera politik eller recensera politik, den funkar inte. Mm. Ja, men verkligen. Och jag tror att kristna ledare kommenterar politik jättemycket, hela tiden. Med den stora alltså så här, jag tänker att man väldigt väldigt ofta pratar politik, alltså så fort man pratar om alltså så här, hur samhället skulle kunna vara bättre på något sätt, så bara, men tänk ifall man skulle göra så här i skolan istället, ja, men det är politiskt, och så fort man börjar prata om typ, ja, men tänk ifall sjuksköterskorna skulle kunna få lite högre lön och bättre arbetsvillkor. Ja, men det är politiskt. Mm. Att det är svårt att säga saker om hur samhället fungerar utan att bli politisk. Men frågan är om man är partipolitisk. Mm. Och det tycker jag är problematiskt när kristna ledare blir. Mm. När man blir rent partipolitiska. Men däremot att prata om, alltså så här, hur ska man tänka kring politik som kristen? Och liksom, vad har vi för grundvärderingar som vi behöver tänka utifrån som kristna? Det tycker jag bara är jätterimligt och typ omöjligt att undvika. För att det är så mycket i Bibelns budskap som vi i så fall inte kan prata om vi på allt sätt ska vara apolitiska. Ja, det är ganska tydligt att Jesus och lärjungarna och profeterna i Bibeln inte har en apolitisk hållning. Nej, Johannes döparen blev avrättad för att han kritiserade kungen. Exakt. Nej, men och det är ju, alltså, nej, visst, Jesus valde ju inte en politisk plattform. Åh, nej. Verkligen inte, utan han valde ju bort den vägen. Ja. Eller så här, han hade ju kunnat, alltså så här, med folkets hjälp typ störta kungen och själv sätta sig på tronen. Och köra ut romarna som man trodde att Messias skulle göra. Alltså jag vet inte om det hade funkat. Han kanske hade dött där på kuppen. Men att Jesus valde ju en alltså det fanns ju inte partier då. Men han valde ju att inte lägga sig i den rådande politiken. Men däremot så kommenterade han alltså politik hela tiden. Mm. Alltså så här, hur man behandlade de utsatta, hur de spetälska, alltså så här, bara i sina handlingar, hur han bemöter människor, hur han lyfter upp kvinnor. Alla sådana saker är ju politiska handlingar. Ja, men verkligen, verkligen. Alltså, Jesus valde inte att bli politiker. Han ville inte använda sig av politikens våldsamma maktmedel. Han ville inte bli världslig kung och styra en armé. Men han är jättepolitisk. Han pratar om Guds rike. Han pratar om en annan stat. Oh, exakt. Som är bättre än de världsliga rikerna. Han beskrivs som Messias. Guds son. Som kommer med ett evangelium. Alla de orden var politiska termer. Alltså romarna talade om kejsaren som Guds son. Som har kommit med evangeliet om världens frälsning. Och de orden användes som Jesus. När han blir korsfäst så sätter de på honom en krona av törnen och en mantel. Och liksom så här hånar honom som kung. Så alltså, det är väldigt politiskt. Och en bok som illustrerar det här jättebra är Jesus for President. Vi släppte nyligen när Shane Claiborne pratade om den boken här på podden. Och han visar på ett väldigt tydligt sätt, tycker jag, hur Jesus är väldigt politisk. Men inte politisk på världens sätt. Alltså så här, han ställer inte upp på det våldsamma, auktoritära sättet att göra politik. Utan han förvandlar hjärtan och därmed samhällen på ett nytt sätt som går djupare och som
innebär något vackert istället för något förtryckande och våldsamt. Mm. Ja, men precis. Sen förstår jag alltså de som säger att kyrkan inte ska kommentera politik. Just utifrån när det blir partipolitiskt, som du säger, Sara. Och att det finns detaljer i politiken där man inte kan säga vad är det kristna sättet. Man kan inte säga liksom, vad är den kristna skattesatsen? Så här, hur många procent? Eller 10%! Hur många, hur många fartkameror ska vara? Alltså, det finns många så här, praktiska frågor. Exakt. Som förtjänar att debatteras och där man inte kan peka på en biblisk uppenbarelse. Men när det gäller de stora penseldragen, som till exempel ska vi tvångsutvisa människor till döden eller ska vi ha en välkomnande attityd till flyktingar. Mm. Där som jag argumenterar gång på gång har vi en solklar moral i Bibeln som inte på något sätt är otydlig. Och sen absolut kan man diskutera detaljerna i hur man gör integration och hur man bedriver liksom välkomnande av flyktingar, men liksom själva principen att rika länder som har kapacitet att ta emot flyktingar ska göra det är en solklar hållning utifrån den bibliska moralen. Och det är där det också blir problematiskt med partier som kommer och har en urrutten grund, liksom en människosyn som är så fasansfullt falsk. Och sen byggs upp och får popularitet, och vi vet alla vilket parti jag tänker på, som sen normaliseras och betraktas som vilket parti som helst. Och det tycker jag är väldigt skrämmande när man så här, för vissa tolkar också så här, vi ska inte vara partipolitiska, som att vi inte får kritisera vissa partier. Och vissa tolkar det som att alla partier är jämställda, liksom alla de här politiska organisationerna, de är av samma skrot och korn. Och liksom, om du kritiserar ett, då måste du kritisera alla. Och jag menar att det ibland så uppstår politiska organisationer som är hatiska. Vars grund är så otroligt skev. Att det inte går att beskriva dem som ett parti bland alla andra. Det går inte att beskriva dem som liksom normala politiska organisationer. Mm. I synnerhet om de grundades av nynazister med det uttalade målet att ha etnisk homogenitet i Sverige. Vilket är fallet med Sverigedemokraterna. Och då blir det så absurt att kritisera oss som kritiserar dem för att göra något fel. Mm. Istället för att liksom ta våra varningar på allvar. Alltså det här är skandalöst att Sverigedemokraterna har fått inflytande de har fått. Och liksom att de trots sin otroligt inhumana grund idag betraktas som en normal politisk organisation. Men är då inte vänstern lika extremistiska? Ja, alltså jag tror delar av vänstern absolut har varit lika extremistiska. Och vissa är det fortfarande. Men liksom, och det, alltså det, tror det att, blir så jag skift. Tror att de är en försvinnande liten klick. Och jag tror framförallt, det jag tycker är en viktig sak att poängtera med vänsterextremismen kontra högerextremismen, är att vänsterextremismen handlar om att, alltså så här, jag vill verkligen inte rättfärdiga deras medel med att de har ett finare mål, men att deras mål är ju att krossa förtrycket av de utsatta genom våld, vilket jag tycker är ett otroligt dåligt medel för att försöka uppnå det. Men att man vill skapa liksom så här revolution och ett jämställt samhälle. Eller ett jämlikt samhälle snarare. Medan högern drivs ju primärt av hat mot en grupp som inte, alltså så här, mot grupper som inte på något sätt har gjort något annat. Alltså så här, än att existera med en hudfärg som inte är vit. Alltså, det är extremhögern, tänker du? Ja, extremhögern. Mm. Ja, precis. Jag menar högerextremister. Mm. Det är extremism jag pratar om nu. Mm. Och det är alltså så här, jag tycker att de går inte riktigt att jämställa, eller så här, de går inte riktigt att jämställa som samma typ av hot. Eller samma typ av men så här,
samma skrot och korn. Mm. För att jag tycker att målet en etniskt homogent Sverige där bara vita barn får födas och där, jag menar så här, jag tycker att den grejen och det hatet mot andra, alltså så här, mot människor av andra nationaliteter och andra, alltså så här, med andra hudfärger än vita, det tycker jag är så otroligt mycket mer illa än att, eller så här, än kampen att faktiskt alla ska inkluderas i ett samhällsbyggande, som var vänsterns mål, eller vänsterextremisternas, ska jag säga, mål, med sitt våld. Och för er som undrar, vad då etnisk homogenitet, vad då vita barn, det är väl inget Sverigedemokraterna pratar om. De har gjort det. Alltså de har gjort det sen de har grundat det. Så det är något som vi lyfter i boken Jesus var också flykting. Och jag har skrivit en artikel om det på hela pingsten. Så Sverigedemokraterna har sen de grundades pratat om etnisk homogenitet. Att motverka etnisk mångfald i Sverige. Inte bara liksom kulturell eller religiös, utan etnicitet. Alltså liksom hudfärgen och allt annat. Va? Mm. Och det är något Jimmy Åkesson själv upprepade om och om igen på 90-talet. Innan han var partiledare. Han ville ha etnisk homogenitet. Han kritiserade etnisk mångfald. Och han har inte gett upp de drömmarna. Så senast 2014 i en kriminellt underhörd, så heter det inte. Men så här, ett radioavsnitt så här, i Ring P1 där Åkesson var med, som allt för få har hört. Så säger han det, att han är emot etnisk mångfald. Och han tycker att stater som har etnisk mångfald kollapsar. Vilket ju innebär att han vill ha ett Sverige där de allra flesta är vita. Alltså det är det det innebär. Så det här är något som har byggt upp SD och som finns kvar i SD. Det är ren och skär rasism. Det går inte att beskriva på något annat sätt. När man snackar etnicitet, då är det väldigt tydligt att det är rasism som man drivs av. Mm. Och det är det som är så skandalöst, att det här står SD för fortfarande. Åkesson var partiledare sedan 2005. Det är liksom samma idéer fortfarande. Och folk pratar om det idag som bara liksom ett invandringskritiskt parti. när de i själva verket drivs av rasism. Och det är det som är så skandalöst. Och det är det som fler behöver få upp ögonen för. Att de har något emot mörkhyade människor. Och alltid har fått det. Nej, men, och sen också, vi har ju pratat tidigare om problemet överhuvudtaget med vänster-höger-skalan. Och det, vi kan ju hänvisa till det poddavsnittet för, vad gör du? Jag lägger krabba. Ja, Sara sätter ihop sina händer som om de är klor. I vilket fall. Nej, men vi kan hänvisa till det avsnittet, för där diskuterar vi i detalj. Alltså så här, grundproblemet med att dela upp världen i vänster-höger och liksom ta alla tusentals eller miljontals åsikter om hur samhället ska fungera och lägger dem i en av två lådor. Alltså det ser också så här stora problem med, vilket gör det jättesvårt att säga så här, vad ska en kristen rösta på? För att det är liksom, det är så många åsikter som jag tycker är liksom, utifrån min förståelse av Nya Testamentets undervisning, ja men det här är gott eller det här är ont. Men de åsikterna är så otroligt utspridda. Så liksom det går inte att koka ner dem, tycker jag, till en politisk ideologi eller till ett parti. I synnerhet när dessa ideologier och partier är utformade efter hur franska politiker satte sig i nationalförsamlingen 1789. Och de satte sig till vänster eller höger beroende på om du gillar revolutionen eller inte. Och det är ett otroligt simplistiskt och dualistiskt tankesätt som jag tycker försvårar vår efterföljelse av Jesus. Ja. Och som vi pratade om då i avsnittet också, jag tycker det är en stor tragedi att vi har anammat det politiska språkbruket på teologi och pratar om vänsterkristna och högerkristna. Men så här, för att, ja, och då mixas de här politiska idéerna samman med teologiska idéer och allt blir bara ett stort virvar. Och det tankesättet önskar jag att vi kommer ifrån och kan betrakta både teologi och hur samhället ska se ut med nya ögon som inte styrs av den röd-blåa dimman. Mm. Nej, men, och jag vill bara poängtera igen. Jag tycker verkligen inte att så här, väpnad revolution eller att så här,
menar, våld med kommunismen som mål är någonting vettigt eller någonting vi ska sträva efter. Men jag tycker bara, jag vill bara lyfta fram skillnaden mellan så här, högerextremismens våld kontra vänsterextremismens våld. Men båda är våld, båda är fel. Men de drivs av olika... ja, men de har olika drivkrafter. Men ska vi gå in på vad är kristna politiska åsikter? Liksom, hur bör kristna vilja att samhället ska se ut? Jakob Schönning skrev en artikel på Hela Pingsten bara för några dagar sedan som jag tyckte var väldigt bra. Den tog upp några frågor där han tycker liksom, ja, men det här bör liksom kristna sträva efter på de här områdena. Och sen så försökte han jämföra det med vad partierna säger. Och hans slutsats var i princip, nej, men det finns ju inget parti som vill det här. Men han tog upp klimat och migration. Jag tror han tog upp bistånd och utvecklingsarbete. Han tog upp abort och han tog upp kristna friskolor. Och det var väldigt tydligt att dels att partierna har ändrat åsikt, liksom huller om buller kring många av de här frågorna. Men också som sagt att det liksom, alltså han kom inte direkt till slutsatsen liksom, det här partiet är bäst, utan möjligtvis så kan man urskilja alltså, vilka partier gör mindre skada än andra. Men så här, utifrån en kristen moral så kan man inte säga det här partiet omfamnar de moraliska ståndpunkterna helt och hållet och kämpar för ja, det. Utan det blir liksom som en hagelbössa. Att man träffar lite här och där. Och så kanske man kan urskilja att de, som sagt, vissa partier är mindre skada än andra. Och det var ju också Shane Claibornes nuvarande synsätt på politik. Att han ser det mer som damage control. Snarare än att man så här, verkligen legitimerar eller så här, tror på ett parti. Och tror liksom att det här kommer kunna göra samhället fantastiskt. Utan snarare så här, okej, Trump är urusel. Om jag röstar på motkandidaten så blir det... Inte, I alla fall inte Trump. Det blir inte bra med Hillary Clinton, men det blir inte Trump. Så resonerar han i senaste amerikanska valet. Och så tror jag också kristna bör resonera. Jag tror absolut inte att vi ska så här, fästa vår tillit till något parti. Mm. Eller liksom så här, tänka oss att det är frälsningen för Sverige. För det kan det inte vara. Nej, men verkligen. Absolut. Alltså jag tänker typ att... jag tycker att det är supersvårt med valet i år. Jag har aldrig känt mig så här förvirrad. Men att så här, för mig så är det typ så här strategiskt bara så här att alltså så här att den här högervågen behöver ha en motpol typ. Och då alltså så här, men jag är fortfarande förvirrad i vad det skulle vara och vad som skulle få mest effekt liksom. Jo, för mig så här, när jag engagerat mig så mycket för flyktingar och EU-migranter och jag har verkligen kämpat för att så här, motverka tvångsutvisningar, kämpa för att människor som har gått igenom helveten utomlands inte ska tvingas tillbaka dit. För mig blir det bara hyckleri om jag skulle rösta på ett av de ganska många partier idag som vill fortsätta tvångsutvisa massa människor. Och jag har ju tidigare liksom haft en ganska stark idé om att inte rösta alls utifrån att politikens maktmedel är våld, och du och jag har debatterat det här i podden Sara. Just för att jag ser stora problem med att legitimera en organisation som använder våld för att påverka samhället, och samtidigt så ser jag en poäng med Shane Claibornes resonemang att så här, röstande behöver inte vara att legitimera ett parti, utan det kan snarare handla om att försöka begränsa de skador som alla partier gör. Försöka hitta det parti som gör minst skada. Men det är verkligen svårt. För att jag har problem med hur Centerpartiet bedriver sin miljöpolitik. Jag har problem med hur de allra flesta partier pratar om hur de omfamnar RFSUs och RFSLs agendor. Jag har problem med
hur många partier, inklusive vänstern, pratar om religiösa friskolor. Och så liksom, ja, men det är verkligen jätteklurigt. Inte lätt på något sätt. Nej. Och det märks ju också, de som frågar oss om det här känner ju likadant. Mm. Och det här kanske är lite deprimerande svar. Alltså här, det är jättesvårt. Men försök sätta in vad partierna säger. Och om det finns något som inte får att kräkas lika mycket som de andra, så kör på det. Sen ska jag säga, jag tycker det är mycket lättare på typ kommunnivå och landstingsnivå. Ja, verkligen. För då så här, de frågorna är mycket... Det är mycket mindre at stake. Det är mycket ovanligare att folk faktiskt vill så här, döda människor eller så här, ruinera klimatet på den nivån. Ja, exakt. Och det är lite mysigare frågor. Och det är inte heller, alltså så här, där handlar det inte om att man väljer vilka som ska utse överbefälhavare till militären och liksom bestämma över polisen, utan där är det mer så här, hantera skatter som kommer in. Så Nej, men det känns precis. Nej, enklare. men och jag tänker att, alltså, att partier som jag tycker är djupt problematiska på riksnivå tycker jag verkligen kan fylla en funktion på kommun- och landstingsnivå. Och det är också något som gör det ännu klurigare. Alltså så här att det är ju verkligen, för mig är det ju inte självklart att rösta på samma parti hela vägen. Alltså samma parti i riksdagen, landsting och kommun. Och ja men åh. Ja, nej jag vet inte. Men jag tycker också att det är intressant hur vi som kristna har liksom valt ut vissa frågor som de så här, de som är viktiga för en kristen. Och det är ju sällan, alltså så här, visst, det är religiösa friskolor, det är ofta bönutrop. Och de är ganska nya, att man har börjat så här, ja men alltså, man har ju inte debatterat dem riktigt så här mycket på ganska lång tid. Nej. Men däremot så finns det ju två frågor som de allra, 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 allra flesta kristna jag menar så här, väljer parti utifrån. Och det är frågan om abort. Och det är frågan om Israel. Att man vill ha ett israelsvänligt parti och ett abortmotståndsparti. Jag tycker det är intressant att man har valt ut just de som så här, de två viktigaste kristen politiska frågorna. Ja. Men det är ju alltså så här, precis av samma anledning som att vi tycker om att basha på homosexualitet och abort som de största synderna. Så här, abort och kriget i Israel och Palestina är någonting som aldrig kommer att så här, drabba de vita männen i kostym som sitter och styr våra kyrkor. Nej, men absolut, alltså det är helt omöjligt utifrån en läsning av Nya Testamentet att nå slutsatsen abort och Israel och homosexualitet är de viktigaste frågorna som finns. Det finns ingen chans om du ger Nya Testamentet till en nyfrälst person ute på en ö någonstans och han eller hon läser igenom det och liksom frågar, ja, men vad är det viktigaste, liksom så här, hur vill du påverka samhället här på ön? Så kommer den personen säga, jag ska älska min nästa och sprida fred och göra gott. Och liksom så här, typ så här, sälja allt jag äger och hjälpa de fattiga. Men precis, precis. Utan det är ju konstruerat i västvärlden de senaste 150 åren att de här frågorna är så viktiga. Som du säger, för att det skadar eller ens påverkar inte män med makt i kyrkan som liksom förkunnar det här. Att kritisera girighet och kritisera rikedom, det är något som påverkar dem. Och då gör man inte det. Och då säger man inte att det är den viktigaste frågan, trots att det finns 3000 bibelverser om det. Och så. Och sen är det är inte oviktigt hur vi tänker kring konflikten i Israel och Palestina, eller abort, eller sexualitet och äktenskap. Men just att göra det till det viktigaste och göra det till liksom så här ledmotiven och liksom göra alla andra grejer sekundärt. Exakt. Så liksom du har klimathotet som kommer påverka
hundratals miljoners människors liv. Ja, men och så här, men istället så fokuserar du på framtida generationer. Alltså så här. Ja. Ja. Men precis, och det liksom graderas ner till sekundär eller liksom icke-fråga. Mm. Och det blir helt obegripligt. Det blir helt ja, obegripligt utifrån hur de tidiga kristna tänkte. Och för övrigt, det här att det finns kristna som förnekar klimathotet. Det har helt och hållet att göra med den bizarra konsekvensen av att tänka höger-vänster. Det finns ingen koppling mellan kristendom och förneka klimathot. Det finns ingen bibel där som säger att klimathot inte kommer att komma. För de finns det mycket som pekar på liksom att girigheten kommer resultera i katastrofer. Utan det har ju bara att göra med att vi ser klimathotförnekande som höger. Och bibeltro som höger. Och så bara, då parar vi ihop dem. Och det blir så absurt. För att det finns ingen som helst anledning som kristen att förneka att klimathotet sker. Utan det är något som vi definitivt bör agera kring. Så att fler människor inte dör på grund av det. Mm. Nej, men verkligen. Nej, men, och att så här. Nej, men frågan att, så här, att ta hand om samhällets utsatta. Och kanske så här. Och också så här, inte bara liksom typ våra medborgare. Utan också, ja, men, så här, människor som kommer hit. Alla liksom vi kan nå med våran hjälp. Att ta hand om utsatta och hjälpa dem på fötter. Det är ju någonting som är djupt bibliskt och som är verkligen så här, typ det Jesus gör gång på gång på gång. Och som är verkligen så här integrerat i Guds rike. Men det är också sekundärt. Det är inte så viktigt. Utan så här, det är viktigare att ta hand om de ofödda. För, jaha, men... Ja, och nu kanske någon tänker utifrån det jag sa tidigare om att jag liksom stryker bort partier som vill ha en sträng migrationspolitik. Att liksom, gör inte du samma sak? Och på den tänkta invändningen så skulle jag säga just det att det är faktiskt något som påverkar många fler. Och det har också att göra med det här med hur de globala frågorna påverkar många fler än de nationella. Alltså så här, som kristna så tror vi att alla människor är lika värda. Vi tror att alla människor är lika viktiga. Och Sverige är ett rikt land som påverkar många andra länder. Inte minst genom migration. Men också genom bistånd, klimat och vapenexport och många andra sådana frågor. Och konsumtion. Och konsumtion, jättemycket så. Och då så här... Så, jag, alltså, som sagt, jag tycker att andra frågor är viktiga också. Men det blir ännu viktigare liksom så här, hur... Det samhället som Sverige blir påverkar miljontals människor ute i världen. Och med många andra av de här frågorna, liksom så här, i Israel-Palestina-konflikten har ju inte liksom den Israel-romantiska synen. Och när det gäller abort så ser jag moraliska problem med abort. Men där tycker ju i princip alla partier likadant. Och SD sticker ut bara för att de har en rasistisk ideologi om att vi måste bevara de vita barnen. Som Jimmy Åkesson till och med har sagt inte längre är viktigt för honom. Utan de kommer nog släppa liksom deras gradvisa sänkning av abortgränsen som knappt påverkar någonting ändå. Ja, men också så här, det som jag tycker är så svårt med abortpolitiken. Det är ju att, alltså så här, att det blir ju, alltså ofta så handlar det om så här, typ om att vi... Antingen så vill man förbjuda abort eller stegvis förbjuda abort. Eller så vill man tillåta abort med inga gränser nästan. Eller fram till 21 vecka. Alltså så här, att antingen så är man verkligen så här för abort eller så är man mot abort och då ska det förbjudas. Men att så här, all forskning kring abortförbud visar ju att det sänker inte antalet aborter. Det enda det gör att det blir farligare för kvinnorna som gör aborter. Och att de inte får hjälp och de inte får ja, men så här, de får inte hjälp att hantera någonting och de får inte sjuk, alltså det finns ingen sjukförsäkring som täcker liksom så här, dagarna de måste vara hemma från jobbet efter de har gjort en abort och får de komplikationer kan de inte gå till läkare för då kommer de åka fast och, alltså ja, men allting sånt här. Så jag tycker att vetenskapsfrånvänt sätt att
prata om abort, tycker jag, i politiken idag. Så jag, alltså så här, jag håller inte med något parti kring den frågan alls. Och även om, alltså även om SD eller så här, eller något annat parti hade haft en, alltså så här, typ, det är fel att döda ofödda, därför måste vi förbjuda abort, så hade jag inte hållit med dem alls ändå. För att det är så, alltså så här, så forskningsfrånvänt. Så, så här, allt vi vet om abortförbud tar man inte hänsyn till. Och det tycker jag också är en jättebrist i just den frågan. Men verkligen, så den stora förändringen som behövs där är att folk slutar ligga runt. Och sådär att man har sex inom äktenskapet skulle få ner aborttalen och så oerhört. Ja, visst, absolut. Men det finns också andra lösningar. Jo, men då, det, ja. Det ska vi inte prata om nu. Nej, men jag tänker att vi kan avsluta med att prata om hur mycket en röst spelar roll egentligen. Mm. Och det har ju du och jag diskuterat lite grann. Mm. Jag tror vi typ nådde konsensus igår kväll när vi pratade om det. Ja, kanske. Ja, men om jag presenterar min syn så får du invända om du inte håller med. Ja. Jag tycker att en individuell röst påverkar otroligt lite. Och jag tror att anledningen till att vi har lärt oss att det är så otroligt viktigt att rösta. Det är dels för att det är så på ett kollektivt plan. Alltså många röster spelar ju roll. men sen tror jag också lite cyniskt att makterna som styr gynnas lite av att folk tänker sig att det jag lägger min röst på vart fjärde år är typ det viktigaste jag kan göra för att påverka samhället. För så är det inte. Utan du som individ påverkar samhället otroligt mycket mer. Om du engagerar dig opinionsmässigt, om du bildar opinion, du skriver debattartiklar, du arrangerar demonstrationer, du engagerar dig ideellt. Du engagerar din församling, du påverkar andra, du liksom så här lägger tid och energi och pengar och resurser på att påverka människor runt omkring dig. I och med att det är miljontals, jag vet inte exakt hur många som röstar i Sverige, men jag skulle tippa på typ 6 miljoner som röstar. Så väger din enskilda röst väldigt, väldigt lite. Visst, vår kollektiva röst, de röster vi alla lägger, de påverkar ju, de liksom så här avgör ju hur parlamentet ser ut. Men en röst är väldigt lite och du gör så mycket större skillnad på det, för det samhälle du vill se genom att göra andra saker din övriga tid under de kommande 4 åren än rösten som du lägger. Och det tror jag är väldigt viktigt för oss att tänka på, att vi genom civilsamhället, vi genom våra liv kan orsaka en ännu större förändring i positiv riktning. Mm. Nej, men ja. Håller du med mig? Jo, men jag håller med dig. Det gör jag. Men jag tycker också att det är, alltså så här, det är ju verkligen inte oviktigt vad vi röstar på. Utan alltså så här, det är ju de individuella rösterna som läggs ihop till en kollektiv röst. Och det blir väldigt viktigt för vad vi bygger för samhälle. Skulle jag säga. Så att det är ju verkligen inte ett val att ta lätt på. Eller så typ, men jag fortsätter in i så här identitetsrösta för att det spelar ändå ingen roll. Alltså, det tycker inte jag är rimligt. Utan jag tycker att det är våran skyldighet som medborgare i en demokrati att vara insatta och att faktiskt ta det på allvar. Men sen så skulle jag ändå säga det att de allra flesta, alltså i synnerhet faktiskt, alltså de samhällsförändringar som gynnar utsatta grupper i samhället har ju inte skett på grund av att man har röstat på vissa partier, utan det har ju skett på grund av folkrörelser. Men om man tittar på typ så här rösträtt för kvinnor. Det hade man ju inte, alltså männen som satt i riksdagen hade ju inte kommit på det på 70-talet. De hade ju inte ens kommit på det typ så här 60 år senare. Om inte kvinnorna hade verkligen så här kämpat för det utanför politiken. Mm. Och samma sak så här, ja men
Jag menar, om man bara tittar på typ samtyckeslagen, det är ju också en direkt konsekvens av en folkrörelse. Av så här, jag menar, av feminister egentligen som har tryckt på att så här, att rättssäkerheten för våldtagna är helt uppåt väggarna. Och samma sak så tänker jag också att det som kan förändra lagstiftningen kring de utsatta i samhället som idag inte har någon röst överhuvudtaget. Det är ju alltså så här, papperslösa och flyktingar och de som ska skickas tillbaka. Och det kommer ju inte förändras. Alltså så här, makthavarna kommer ju inte att tjäna på att släppa in dem. För det blir på kort sikt dyrt för samhället. Men det som kan förändra det är ju en folkrörelse som faktiskt kämpar stenhårt för deras rättigheter. Och det är ju så man har förändrat lagar, det är så man har förändrat politiken genom att visa, organisera sig utanför politiken och jobba stenhårt för förändringar som man vill se. Ja, precis. Och idag mer än någonsin så är politiker otroligt måna om att lyssna in vad folket vill. Och det är därför de ändrar sig och vänder kappan efter vinden så mycket. Med att man liksom lyssnar på vad säger opinionen, vad säger folk på Twitter och så liksom ändrar man sig efter det. Så på ett sätt är tiden verkligen mogen för att påverka politiker på det sättet. Liksom andra dagen än valdagen. Genom att engagera sig och organisera sig i folkrörelser. Och där har vi som kristna en enorm möjlighet i och med att vi redan är så organiserade i våra församlingar. Att vi verkligen kan pusha på olika frågor som är viktiga och få till förändringar. Så Ja, men och det sen hoppas jag också verkligen vi kommer att se de kommande 4 åren som en motreaktion på Sverigedemokraternas framgångar. precis, men och sen så tänker jag också att någonting eller att det har blivit så mycket lättare i och med sociala medier och sånt där, att det är så lätt att hitta andra som håller med, som vill kämpa för samma saker. Att organisera sig har aldrig varit lättare idag. Så det, ja men jag tänker att det är ju alltså vi har ju sådana möjligheter idag att faktiskt förändra. Verkligen, verkligen. Ja. Gött. Gött. Så, kontentan är tänk till, rösta inte på SD. Välj något som gynnar alla Fler än bara människor. dig själv. Ja, precis, utsatta människor. Det är vårt råd. Och rösta på det som du kräks minst åt. Ja, exakt. Typ. Dagens one-liner. All right, tack så mycket Sara. Tack, Vi ser Mikael. fram emot bröllops/valdagen. Åh, vad kul det ska Ja, bli. fantastiskt Ja. roligt. Och tack så mycket ni som har lyssnat. Och fortsätt skicka in frågor om det är saker ni undrar över och saker ni vill Ja, att vi ska prata om. precis. Det är jättekul att få sådana förfrågningar. Yes. Vi gillar feedback. Ja, verkligen, verkligen. Så länge Och den är positiv. glöm inte att börja lyssna på Jesusfeministpodden som jag Ja! och Katarina har startat nu. Förra veckan kom senaste avsnittet. Idag kommer det andra avsnittet. Det är en podd som utgår i, ja men så här, utgår ifrån ett feministiskt perspektiv på frikyrkan och ett frikyrkligt perspektiv, eller så här, ett kristet Jesus efterföljande perspektiv på feminismen. Det blir jättebra. Det här avsnittet pratar vi om var Jesus den första feministen, ställer vi oss frågan. Väldigt mycket bibel, väldigt mycket Jesus. Jag börjar nästan gråta för att han är så vacker. Lyssna! Ja, gör det. Mycket, mycket bra podd. Tackar, tackar. Gött. Ha det fint. Yes. Bye bye. Bye bye. Tack för att du lyssnar på Jesusfolket.
Den här podden drivs av Jerusalemprojektet som också står bakom bloggen Hela Pingsten. Och för att se hur du kan stödja och hjälpa oss utveckla podden vidare, gå in på jerusalemprojektet.org och läs mer. Gud välsigne er, ha det bra, hej då.